Tjena. Nu ser vi till att visa hela jävla Sverige att det är vi som är störst. Bästa sättet att stödja Söderstadions minne är att köpa årskort till nya Söderstadion. Följ med oss i höst. Då ska vi fan med gå upp till Allsvenskan. Stöd gamla Söderstadion. Stöd nya Söderstadion. Stöd våra färger. Forza 3000.